hela Vietnam i Sverige heter Arbetsgruppen för stöd åt FNL. Ett par tusen medlemmar i ett 50-tal lokalgrupper runt om i land. Parollerna är stöd Vietnams folk på dess egna villkor. USA utgör Vietnam, bekämpa USA-imperialism. Förstår inte hur man kan svika sitt eget land sådär. Tycker de borde skjuta alla landsförrädare och desertörer direkt? Är det det enda de förtjänar? Idioter. Vad sa du? Idioter. Ni och så. Vänta lite nu. Har vi snackat med dig? Har någon av oss bett om din åsikt? Har du överhuvudtaget blivit tilltalad? Nej, men ni vet ju inte vad ni snackar om. Nej. Men det vet du? Ja, det kan du ge dig fan på att jag gör. Jag har varit i USA, jag har träffat soldater som har krigat i Vietnam. Hört dem berätta om vad som hände där borta. Ja, vi ju fan inte har varit i staterna för att förstå att pacifister och vapenvägrare är ynkryggar. Vems sida står du på egentligen? Jag kommer i alla fall aldrig stå på samma sida som ni. Då undrar jag vad du gör här. Det har du inte med att göra. Det är din farsa, va? Och när farsan ger order så är det bara att dra ner byxorna. Ah!